för att jag får komma till er med dagens tanke från Ekumeniakyrkan Vasa, och jag heter Rajan Gandamal. Jag önskar er Kristi frid. Jag undrar ibland, har du som varm troende någonsin fått frågan av någon: What are your beliefs? Vad är din tro, eller vad är din övertygelse? Vad betyder din kristna tro för dig i livet? Och vi tänker ibland på detta, hur uppfattar världen den kristna tron? Hur erfar vi själva vår kristna tro och liv? Ibland känner jag att vi bör granska vår kristna tro och vad den har skänkt oss, gett oss, ger oss i livet. Vad den har att ge oss i livet. Jag är fast övertygad om att den tål granskning. Vi bör reflektera över det. Vad betyder mitt kristna liv och tro för mig? Och det borde vara mer viktigt för mig vad min övertygelse och tro i Jesus är. I Matteus 16, 13-18 kan vi finna att Jesus frågade sina lärjungar vad andra trodde om honom. Någon trodde att han var Johannes döparen. Någon trodde att han var profeten Elia eller Jeremia eller någon annan profet. Och Jesus frågade sina lärjungar: men vad säger ni om mig? Vad tror ni om mig? Vem jag är? Det verkar som att Jesus utmanade dem att reflektera över sin egen tro på honom. Petrus svarade på den frågan: jag tror du är Messias, den levande Gudens son. För Petrus var det inte viktigt vad andra trodde om Jesus eller sa om Jesus. För honom var det viktigt att tro vad hans tro och övertygelse i Kristus var. Och vi bör reflektera över vad vi själva tror på när det gäller vår övertygelse och tro på Jesus Kristus. Ibland känns det att vi kristna bekymrar för mycket för vad världen säger om Jesus, vad världen tror om Jesus och vad världen tror om vår tro på Jesus. Det berättas om att den engelske predikanten George Whitefield skulle predika en gång i London, och det var en man som var på väg att lyssna på hans predikan och mötte en annan vän på vägen till George Whitefields möte. Och mannen frågade sin vän: men vart är du på väg? Och mannen svarade: George Whitefield ska predika och jag ska lyssna på honom. Och hans vän sa det: men du tror ju inte på vad George Whitefield predikar. Nej, sa det mannen, det gör jag inte, men det gör George Whitefield. Vad tror jag? Är min kristna tro betyder mycket för mitt liv? Och jag upptäckte, och det är ju säkert ni har också upptäckt, att det betyder särskilt mycket i kriser och motgångar. Och det vet bara jag eller du vad du har gått igenom, vad du har erfarit och upplevt, och jag vet vad Jesus har gjort för mig. Vi vet vad vår tro betyder för oss. Jag erfar att min Gud Jesus Kristus
träder in i mina kriser och motgångar med sin närvaro och är med mig. Och hans närvaro förvandlar det mörkaste mörkret till ett gudomligt ljus och positiv tid och situation. Då inga andra ljus hjälper, då inga andra ljus fungerar, så fungerar alltid Kristi ljus i mörka kriser. Kristus lyfter inte bara med ur kriserna, ur mörkret, men han även träder in i min situation och är med mig. Och plötsligt känner jag och upplever att jag är inte ensam i mina motgångar och kriser, utan den allsmäktige, levande, den uppståndne Guden, Kristus Jesus, är med mig. Då vi går till Daniels bok, 3:e kapitel, kan vi läsa vad Daniel och hans 3 vänner fick erfara i babylonisk fångenskap, då de mötte ena livskris efter andra, då de mötte motgångar på motgångar. Då de blev kastade i den brinnande ugnen. Och vi kan läsa i Daniels bok och 3:e kapitel att de erfar att Gud tar inte ut ur dem den brinnande ugnen, utan träder själv in med sin närvaro, så att till och med den store mäktige babyloniske kungen Nebukadnessar blir överraskad och förvånad när han ser att han har kastat 3 män i den brinnande ugnen, men där finns det 4, och han säger: jag ser 4 män gå fria i elden, och den 4:e är lik Gudasonen. Även vi kan erfara det Sadrak, Mesak och Abednego fick erfara i den brinnande ugnen, då livet känns ibland som den brinnande ugnen, att Jesus träder in i våra liv med sin närvaro och stöttar oss och lyfter oss upp. Och jag finner Jesu egna ord i Johannes 10:11-15 oerhört berikande. Låt mig få läsa några verser för er. Där Jesus säger i 10:e kapitel i Johannes evangeliet från 11-15: jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Den som är lejd och inte är herde och inte äger fåren, han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river dem och skingrar jorden. Han är ju lejd och bryr sig inte om fåren. Jag är den gode herden, och jag känner mina får och de känner mig. Liksom fadern känner mig och jag känner fadern. Och jag ger mitt liv för fåren. Jesus flyr inte ifrån oss när vargen kommer. Och vargen har kommit, och Jesus står vid vår sida. Jag önskar er alla Jesu rika välsignelse och beskydd. Amen.